Varmt välkommen till volvosweden.se och vår YouTube-kanal. Ja, ni har redan läst rubriken. Så vi ska gå ut och byta lite olja på den här röda V70 här som jag visade i ett förra avsnitt här. Jag lägger ner förra avsnittet här i beskrivningen. Och sen kastar jag även upp förra avsnittet här uppe i hörnet här. Men vi ska byta olja på den där. Den är lite svartfärgad där ute, oljan. Så att jag fick tag i de här oljedunkarna här. Det är inte de märkesolja direkt som kostar hur mycket hundralappar som helst. Utan det är väl lite budgetflaskor kan man nästan säga. Men det går i 5,8 liter i den här motorn. Så det är ju en sån här 5 liters och sen har vi då 1 liter extra här. För att kunna fylla upp med olja. Så att vi går väl ut och fixar till det här. Så att ni får haka med. Det är ett jäkla oväder vi har här idag här. Men på något vis så ska vi kunna byta den här oljan på den här bilen här. En Volvo V70 från 2006. 210 hästar. Så att vi har kört den här lite varm nu. Så att den får ett bra flöde när vi tömmer den här oljan härifrån. Så att jag hoppas att vi kan få lite mera ljus här i garagen naturligtvis. Så vi ska försöka fixa till lite grann så att vi kan få en bra video på hur man byter olja och filter på en sån här Volvo. Vi har ju några videos här sedan tidigare hur man byter olja, men det kan vara kul att se på en till. Så att vi kör väl igång. Ja, nu har vi i alla fall gjort första steget. Det är ju att få in den i garaget här. Så ska vi se om vi kan starta lite lampor här också så att vi får lite mer ljus och vi håller på med. Men tycker ni att den här videon blir lite si och så då kastar jag ner i beskrivningen nere hur man byter olja på en Volvo S80. Och jag kastar även upp den här uppe i hörnet. Så kan ni ju titta på det här om ni tycker att den här videon blir lite skum. Det är ju mitt i vintern här och det är... Ja, det är inte så roligt att hålla på med bilar mitt i vintern. Nej, vi får hoppas på att den här videon blir bra den här. Jag tycker att vi kör igång med och lyser upp lite mer här i garaget för att se vad vi håller på med. Det första jag vill göra här då, det är att vi öppnar huven här. För att när vi väl är redo och ska släppa ut oljan här, då skruvar vi av oljelocket först och främst där. Ja, då ligger vi under bilen här då. Och precis här bakom kanten. Nu kommer inte jag åt att ta någon riktigt bra bild där. Men där under ska i alla fall... Här bakom ska i alla fall finnas en bult här så att vi kan... Om du ser bulten så där kanske. Om vi har lite tur. Ja, då kan vi... skruva bort det här oljelocket, så kommer det rinna ut mycket bättre där nere när man skruvar av oljepluggen här nere. Ska den här oljan bara rinna av sig. Det kan ju ta ett litet tag innan det där blir runnit färdigt så att säga. Nej, men alltså oljan rinner ut där i bunken där, så brukar jag ta tid på mig att torka rent lite överallt sån här som brukar finnas. Det brukar vara alldeles äckligt här ibland och det, som sagt, de säger att 70% av alla bilproblem beror ju på att man har det skitigt. Att delarna är smutsiga som sagt. Så att
ju mer man kan putsa rent och hålla på och underhålla så här lite grann, så då desto mindre problem så tror jag att man får faktiskt. Och så. Och det är ju då samma sak med och det är ju samma sak även med oljelocket här. Att man gör rent från gammal olja här. Jag brukar ta bort den här. Oj, titta. Det var ju ingen bra det där. Oj. Den där var alldeles. Den där var ju alldeles torr, den här packningen. Så det var ju inget vidare, nej. Det var inget vidare. Den var alldeles torr och sprucken här, och det är sånt här som kan göra så att det blir läckage precis där oljelocket ska sitta, att det liksom läcker ut där. Och det här var ingen höjdare. Så att det här får vi lov att köpa en ny sån här packning till det här oljelocket. Så det är inget annat att göra än att bara slänga den där packningen och köpa en ny. Den har nog inte varit bytt på ett bra tag den där. Men det fixar vi, det beställer vi. Så att, och sen försöker man att göra så rent som möjligt så här. Så där, va. Då ska vi bara skaffa en ny packning till den här oljelocket här, så är det, ja, så är det ordning och reda igen. Jag vet inte om ni såg förra avsnittet, men den här har ju gått ganska långt. Den här är långt, det är inte så långt på en Volvo om man har skött om den. 44 000 mil. Men jag vet ju ingenting bakgrundsmässigt med den här bilen egentligen. Och det är snart dags för kamremsbyte också, ser jag här på. Det är ju, vad står det, 32 000 mil var senast. Och den hade gått 44 000 mil nu, så att man brukar säga runt 15 000 mil till 18 000 mil brukar man byta kamremmen. Och sen får det inte gå med en 10 år emellan heller, och det vet jag ju inte på den här länge sedan det var. Men jag tyckte jag såg ett kvitto där inne på att den hade bytt kamrem 2015. Så det är väl 7 år sedan då. Så att ja, 8 år. Vi är inne på januari nu 2023, så att det är 8 år sedan kamremmen blev bytt. Ja, men vi kanske ska ta och lossa på oljefiltret då så länge. Det kan vi göra. Om vi kan. Då har jag en sån här. Om ni ser det, en sån här är bra att ha. Jag kan se om vi kan försöka loss den här.
Och den här ska ju inte användas någon verktyg. Så när man monterar på den nya filtret som sagt, den nya filterkoppen. Och här kan du också droppa lite olja här så man får vara beredd här och så ska vi se. Så där va. Köttar in det där filtret direkt i hinken där. Så va. Där, jag brukar ju göra rent den här filterkoppen. Ganska noggrant det här så att man får ur all gammal sån här olja som sitter i den här oljekoppen här. Och så den här filterkoppen är inte sådär jättesnygg faktiskt. Den ser ut som den har varit med mycket den här. Bara det inte blir något hål i den. Men än så länge så håller den i alla fall. Så att nu har jag ju hållit på och rengjort den här filterkoppen ett tag här. Så nu är jag ganska nöjd med att den är så här ren här inne. Så att nu kan vi ju sätta i det nya filtret här. Och sen ska vi skruva dit det här filtret på plats. Jag brukar gå upp med en liten sån här ren trasa här också. Torka lite rent här. Så att man rent och snyggt här. Sådär, då har du väl runnit färdigt tycker jag här. Så att då kan vi ta bort den här. Så, och sen kan vi ju sätta dit oljepluggen igen här då. Så att det blir ju bra. Hoppas ni ser någonting. Det är som vanligt trångt om plats. Där då. Så. Ska vi se. Sådär. Så. Där blir nog bra det där. Så. Då har vi oljepluggen på plats där. Ja, då var det dags att sätta i det nya filtret här då i oljekoppen här då. Och vi börjar med att ta bort den här gamla O-ringen som sitter här på kanten här som ni ser. Den tar vi bort. Så. Och sen torkar vi rent lite grann under där. Där sitter ju gammal olja där med här. Så. Då har vi nya filtret här. Så behöver vi bara
smocka i den. Så. Och klämma till den lite grann. Tryck in den så att det knäpper till om den här. Då sitter den liksom fast här inne. Och sen då så har vi den nya den här packningen här då. Och den här ska ju egentligen smörjas in med olja den här. Så vi öppnar väl den här oljeflaskan här. Jag vill gärna ha ny fräsch olja på den här. Bara smörjer in den här lite grann med olja. Så. Och sen ska den gå igen här då. Så där va. Och ser vi att den är helt på plats här. Ja, visst. Så, då var vi redo och montera det här filtret på plats då. Och nu ska man ju inte behöva använda någon verktyg för att skruva upp det här filtret på plats här, utan det ska bara vara med handkraft som sagt. Så att då ska vi gå under bilen igen då här. Så, ser ni någonting? Eller är det helt sådär va? Och då är det ju med handkraft som sagt vi ska skruva med här. Sådär va? Nu så. Nu sitter den där på plats här. Och det kan jag nästan inte dra åt den mer alls här. Nej. Nu sitter den sitter som sagt. Då var det dags för det roliga här att fylla på den nya oljan här till bilen här. Och det är som ni såg förut. Att det är ju ingen värstingolja jag har köpt, men den fick ju bra betyg och passar just till den här motorn här. Så att och det ska kunna få i 5,8 liter i den här motorn. Så att den här 5 liters dunken ska vi få i utan problem. Och sen har jag köpt en extra liter där som vi ska fylla på med. Så att vi kör väl igång med det här. Så där. Jag brukar göra så att man slår i lite grann i början här. Är man lite osäker på hur det ser ut här under, om man har fått dit oljeplugg och grejer, så kan man ju ta sig lite kik här under och se om det läcker någonting här. Men det ser alldeles tätt ut här, så att vi fortsätter och fyller i. Jag har hört vissa skräckhistorier när de har glömt att fylla på eller glömt att skruva fast oljeplugg och sånt där. Och det rinner bara rakt igenom.
har hänt säkert på verkstäder också när det har varit stressigt. Så att ja, vi häller vidare här så. Ungefär halva flaskan kvar utan den här liten här. Men sen som sagt, som jag sagt ett par gånger nu, att vi kan inte starta motorn förrän jag har fått en packning på det här oljelocket här. Så att vi får lugna oss lite grann med det så länge. Då ska jag åka iväg imorgon ikväll här. Så att ikväll får jag inte tag i någon sån där packning. Men får sticka iväg imorgon då. Och skaffa en sån där. Så under tiden vi väntar nu då så kan ni ju faktiskt gilla klippet och ge oss en tumme upp. Det är alltid roligt att få en sån. När jag letar i lådorna där, då hittar vi faktiskt ett gammalt oljelock sedan tidigare som vi kan använda. Och det här har ju packningen så att vi kan starta bilen också. Men den nya packningen har beställt så att den kommer imorgon. Det enda jag behöver göra då är att smörja på den här packningen med lite olja så att man inte skruvar dit den här helt torr. Men nu kommer vi i alla fall kunna starta bilen och då kör vi ut den här utanför garaget. Så kan vi titta på hur mycket olja som behöver fyllas på. Oftast försvinner det ganska mycket olja när motorn driver runt och fyller oljefilter och sådär. Så att, men vi börjar köra ut bilen här så att vi kan se hur mycket olja vi ska fylla på. Ja, så då har vi oljelocket här. Då kan vi smocka på det på det där viset. Sen det går nog i det sista också. Så då har vi ju nästan fått i 6 liter i den här. Mitt mellan max och minimum där. Och det är det ska vara. Så att jag är nöjd. Och ni är nöjda? Ja, då har vi bytt olja på den här gamla V70 här som har gått 45 000 mil. Så tycker jag att ni gillar gärna klippet och ge oss en tumme upp här. Då blir vi alltid glada. Och sen så prenumerera på kanalen. Det kommer ju ut flera sådana här videos. Så att jag tacka för mig. Tack ska ni ha för att ni tittade. Syns vi senare.